Ingen förkyld, men ändå vill spela Rainbow Six Siege och inte riskera sin placement matches. Jo, vi kör lite Outbreak Pandemic. Vi får se om vi hamnar med folk som faktiskt kan spela läget den här gången. Jag brukar hamna med folk som inte kan det. Folk som inte riktigt verkar begripa att det bästa sättet att spela Pandemic på är att försöka vara lite tysta. Vi ska välja back. Vi kör C8 med suppressor. Hans Browning High Power har suppressor och vi har frag grenades, så det kommer vi köra. Verkar som Lyxren kör Recruit och The France kör Smoke. Recruit är inte ett helt dåligt val i spelläget, måste jag faktiskt erkänna. Men jag tycker det är lite dåligt att vi bara har eldkraft och inga healers. Jag kan inte säga så mycket, jag har inte valt en healer själv, så... Således finns det inte mycket annat för oss att göra än att invänta att alla är klara och sedan hoppa iväg in och skjuta lite zombier. Resort approach confirmed. Find those weak points and set the charges. Be prepared for heavy resistance. Ser väldigt varmt ut där, så fan vet om... Did someone forget to tell him we were coming? Fick klappa av. Fan också, de har gått. De har avslöjat att vi är här. Varför valde jag ens ljuddämparen om ingen annan kör tyst? Målbekämpare. Ladder om. Alltså herregud människa, om du måste spela Recruit, kan inte du, eller om du måste ha den där M4, kan du spela Ash istället? Å andra sidan, en Recruit kan faktiskt vara mer användbar än Ash, för att Ashs gadget är inte så mycket värd i det här spelläget. Vi kollar framåt. Hold up. Fan, vi har inte ens barrikaderat det här stället. Vi måste se till att göra det med en gång nu. Jag tar den här vägen och hoppas på att jag gör det i tid. Klart. Vi plockar ner några tipsarna här och för... Jag kan inte skjuta, jag är för nära smoke. Vi sätter upp en bridge mot här och här. Förhoppningsvis så täcker det flanken tillräckligt mycket. Och så barrikaderar vi. Vi behöver se att fienden tar sin goda tid på sig. Det är vad man vill, men Max-vapen är väldigt bra som sista alternativvapen, och vi fick en router väldigt... Oh crap! Jag behöver first aid. First aid applied. Fullt. Fan också. Vi får hoppas att jag klarar av det här. Nej, det gjorde jag inte. Och Smoke kommer också dö.
Vi dödades av en breacher, vilket inte är så konstigt. Som sagt, herrarna envisades med att vi skulle vara väldigt högljudda. Där fick vi ingen cigarr. Vi får helt enkelt pröva igen och hoppas det går bättre den här gången. Vi kör Pandemic igen. Och den här gången kör vi antagligen inte Buck, vi kör antagligen Dock eller Finke. Spitznuts och Bumblebaggy. Det var ju också några namn att ha. Se, vi kan antingen köra Finka eller Dock. Någon har redan plockat Ash. Dock vore rätt intressant att köra med hans P90 faktiskt. Men Finka... Dock har å andra sidan mer armor, så jag tror att vi kör Dock med hans P90. Holographic och Extended Barrel kör vi på det. Så får det fungera. Hoppas vi. Resort approach confirmed. Find those weak points and set the charges. Be prepared for heavy resistance. Den här gången bryr jag mig faktiskt inte om att sätta en ljuddämpare på skiten. Hej. Som tur är verkar inte som någon annan har gjort det heller. Don't be fooled. ISR says there's hundreds of egos on this block alone. Dox P90 gör större skada än hans M5, alltså förhoppningsvis är det här rätt väg att gå. Också högre ammunitionskapacitet. Ruder! Laddar om. Vi plockar en fortifikation. Okay, ready to roll. Klart. Barrikaderar vi där. Och förhoppningsvis räcker det. Vi kan faktiskt barrikadera här också. Sägen. Okej, han har plattat. Incoming hostiles. Defend the charge. Fönstret på baksidan gör att vi nog behöver sätta ner en barrikad till. Jag tänker korridoren så länge. Med tanke på att jag har ett attachment som ska göra P90 starkare över avstånd så känns det lite konstigt. Mål bekämpade. Laddar dem. Vi lyckades hindra dem med sista sekunden att bli
Driven by God. Oh, fan också. Jag lyckades skjuta back i huvudet. Jag har hört att det hjälper om man inte skjuter när en lagkamrat i huvudet. Till mitt försvar så var han faktiskt framför mig. Apex. Apex down. Resupply complete. Och vi fick tillbaka back. Trevligt. Det hade varit trevligt med ett system där att om back nu är nere så skulle han välja en ny operatör som är på väg in. Då hade man gjort respawnen lite mindre uppenbar. Target located. Explosives armed. Det är en sån där liten fånig grej som jag bara tycker skulle passa, men... Tyst med dig. Entry team. Additional operators have just arrived. Välkomna operators. Vi får barrikadera lite mer här och hoppas på att vi lyckas med att täcka upp bättre än vad vi gjorde förra gången. Den här gången ska vi försöka att inte skjuta back i huvudet längre. Back befinner sig i en bra position. Jag ska också ta min del av hälsan redan nu faktiskt. Så att vi undviker fienden. De kommer från fönstren också nu och det är nu det kommer börja bli lite kämpigt. Oh, crap. Boss. Vi kan inte ha infekterade i köket. Det är ohygieniskt. Vi sätter ner en rökgranat där. Vi vill att de ska springa mot någon av oss, inte på oss. Den där. Och så ser vi till att fylla på ammunitionen också. Vi var nere för två. Vad tyckte jag var det fint där? Så.
jättebra att Doc är så bra på att ladda om den här P90 i alla fall. Router! Corridor! Jag är inte säker, men det kan vara att jag som brukade skjuta back igen. Om inte annat så lyckades vi den här gången i alla fall inte skjuta honom så han faktiskt dog. Ah, fan också. Dock så håller vi på med skjuta att vi dör. Lite health boost. Och vi kommer klara det här galant. Fan, P90 är så perfekt för det här. Ja, precis när jag fyllt på med det. Head to the rally point for extraction. Uppfattat att vi fixar det. Stay sharp. You've got incoming. Neutralize all roaches. Ah, crap. Router! Och så en jävla massa av de här sprängdegs-typerna. Vi tar upp oss själva. Vi fick någonting i alla fall. Oklart vad. Luren lever fortfarande. Punkt 2. Router down. Neutralized. Head to the extraction point. Jaeger is en route. Both are up. That was a coordinated attack. Almost as if they are intelligent. At least they're ready to go. Allt klart. Laddar om allt. Jaeger. Respond, damn it. Jaeger. Det är nu vi kommer till den lite svåra delen. Då så, då får vi rädda vår jag tror att Jäger är min andra eller tredje favorittyska operatör. Jag tror vi handlar på andra. Alltså Bandit och Jäger är ju lite av ett matching set och IQ forever så. We've got a lock on Jaeger's location, but the area is swarming with enemies. Get over there and extract them ASAP. Loading back. Heads up, roaches incoming. Take them down. Ja, oh, en av de här stora små typerna igen. Fan, jag trodde att jag hade... Han svängde snabbare än vad jag trodde att han skulle göra. Råkar aldrig med en skalpell. Alltså, mina polar har inte riktigt tid att plocka upp mig från marken. Bra, han är borta. Jag tror att det där är någon slags rekord. Jag har aldrig plockat ner en smash på så kort tid. Jaeger's counting on you. They can't be bleeding that quickly. It's not possible. We take out as many as we can and we keep moving. That's all we can do right now. Men seriöst, det där var sinnessjukt snabbt som vi fick ner den där på. Och här har vi en omladdning. Trevligt. Tanken är ju att det där ska ta lite längre tid uppenbarligen. Då öppnar vi här. Då försöker vi gå lite tyst även om våra
smugglare inte gör det. Oh fuck, inte denna mig. Denna med era jävla satsugen. Jag tycker verkligen inte om dem där. I'll get him. Cover me. Jag är uppenbarligen inte det fram, men vi kör på det i alla fall. Jag menar, som dock är det mitt jobb att plocka upp folk från marken sen. Det finns åtminstone en ruler här uppe. En ruler and... Vad fan. Oh crap. Han är på väg. Han är också väldigt arg. Och så tar vi oss upp från marken. Bara för att råka ut för det där. Jag tror att vi prioriterar Ash här faktiskt. Så, Ash har fått en heal. Ah, helvete, en Apex också. Ja, så springer de rakt mot mig. Jag borde använt rökgranaten. Jag tänkte inte på det. Inte i tid i alla fall. Men Spitznat är i alla fall vaken, så det lämnar Ash ledig att hoppa upp och rädda mig sen. Lika bra att jag missade den där salvan. Inte mycket kvar nu. Ah, fan också. Verkar som vi fick lära oss att flyga. Det visade sig vara bra i alla fall, för här nere har vi påfyllnad av hälsa, vilket är mycket trevligt. Och samtidigt så fick de smash också. Allt väl. It's been a long time since my last emergency extraction. All better. At least we're getting some fresh air. If we must, we must. Då rör vi oss upp och räddar jägaren. Förutsatt att han fortfarande finns kvar där. Stänger du dörra? Såja. Ready to re-engage. Allt är påfyllt. That's the crash site. Jaeger's inside. Secure him and prep for evac. Som sagt, man spår. Vissa av problemen man kan stöda på minimeras om man bara håller sig på. Fas. Det är bara att förstärka så mycket vi kan. Såja. Klart. First aid applied. Det är som barrikad här. Ser vi till att det finns få anfartsvägar för fienden som möjligt. Egentligen borde vi försöka markera här också, men... Here, take this!
Vi kan inte barrikadera särskilt mycket mer. I'm fine. You look so okay, thank Jäger, du blöder. Du är inte fine. He was en route for extraction. Keep Jaeger safe until it gets there. Vi stannar nära jägaren. Vi kommer också använda en rökgranat så att fienden inte fortsätter att hoppa på jägaren för att göra det. Vi behöver skydda honom i ungefär en och en halv minut, vilket är lite knepigare än vad man först kan tro. Rooter! Vi sätter tillbaka barrikaden. Det faktum att vissa fiender har tagit sig in hindrar inte det faktum att vi måste hindra fler som gör det samma. Närskydd åt back. Alltså de spränger sig verkligen överallt. Skyddar jägare med rökgranat. Nedkämpat. Ah, fan. Let's get you back on your feet, shall we? All right. Protect Jaeger. Oh, fuck. Inte bra. Ja, oh, snacka om att jag tryckte den där knappen i tid. Lite väl mycket här, va? Jag tror inte jag kommer komma upp i tid här, alltså. Och Jägers revive timer börjar ta slut. Ah, fan också. Och Jäger dog på grund av att de sköt en breacher i närheten av honom. Kunde gått betydligt bättre. Parasite is building a nursery, and it's a big one. The infection comes. Eller ska vi köra outbreak? Absolut. Är du redo? Ja. Pandemic. Japp. Jag har bara kört på normal mano. Kan bli så att vi dör. Det får bli finken den här gången. Det gäller KSP också. Se, inte stand grenade. Vi kör suppressor. Och allt vi kan få med den där då. Således, Tachanka, Doc och Finka. Det är en bra kombination. Mycket bra faktiskt. Framförallt eftersom Doc och Finka, eller förlåt, Finka och Tachanka tydligen fluttrar en del med varandra. You'll be taking a shortcut through Patient Zero's basement. But first,
You're gonna need those custom explosives. I airdrop to your location. Okay. Is this where you would say something like, expect the unexpected? No. But if that changes... Odor och den MP5 är rätt bra utan sikte. Och sen glömde jag sätta silencer på båda pistoler och... Egentligen borde du kört P90, den är mycket kraftfullare, men just nu spelar inte så stor roll därför att suppressor play är egentligen bara bra om alla har suppressors. Jag visste inte att du kunde melea en sån här smasher i så här ryggen. Jag går alldeles utmärkt. Det är bara lite lite riskabelt. Thermite acquired. Good. You've got the breaching charge. Your next rally point is Patient Zero's house. I'm registering multiple hostiles on approach. Don't leave any standing. Smasher. Apex. Jag har tagit en del skada här också. Granat! Här lär vi få solstryk alltså. Oh fuck, jag får typ ammunition. Ladda dem. Det var faktiskt väldigt coolt att bara avancera rakt på den där Apexen, men det var mindre coolt när... Åh, oh, titta! Någon blir pannad på något sorts behavior. Music to my ears. Okej, död. Eller åtminstone down but not out, but... Den där Apexen är ju emellan oss, så... Men Tuchanka lyckades plocka honom så bra. Ah, fan också. Pistolen tar så mycket kortare tid att ladda om, så... Det gjorde ont. Gjorde mycket ont faktiskt. Aj! Jag fuckade upp där. Jag borde inte gått nära. Kämpad. Det här kunde gått bättre. No enemy movement on your position. Keep going. Guys, you are all lucky I was there. Of course. Ska bara refilla. Jag är så. Filled up and ready to go. I do not like small towns. There are too many dead ends. Ethan, don't worry, I've got you covered. You're almost at Patient Zero's house.
snart där. Ta det till den. Ladda dem. Apex. De verkar vara rätt förtjusta i mig här nere på marken. Vilket inte är ett bra tecken överhuvudtaget, får jag väl säga. Jag borde rensat lite mer istället för att bara köra rakt på Apexen. Men det är två förbannade Apexen och vi behöver tunna ut dem lite. Och tur var verkar chunka vena. Jag ska dra äta efter det här så att ja. Inga problem. Jag tror vi är rätt körda. Ja, men... Det gick sådär. Discord, om du har mig, du har ju mig. Du ser min Discord-länk på Twitch. Ja, jag vet, jag har redan gjort något. Bra, hörs sen.